Vad är en börshandlad produkt? Eller som vi på engelska skulle säga ETP. Och Det är det vi ska kolla på i det här klippet. ETP står då för Exchange Traded Product på engelska, vilket vi på svenska kallar för då börshandlad produkt. Det här är ju investeringar som speglar olika instrument. Det kan spegla ett index, en aktie, råvara eller valuta. Och sen så följer du den investeringen Väldigt ofta får du något form av hävstång. Du har inbakat lån. Så tror du nu att en aktie ska öka mer än att du bara vill köpa aktien. Ja, då kan man köpa en börshandlad produkt på det. Sen när det är lån, ja då måste man givetvis förstå att det blir en ökad risk. Går det i fel riktning, ja då kommer din förlust att växa betydligt mycket fortare också. Sen en annan fördel med ETP är att du kan gå både lång och kort. Att gå lång någonting det innebär ju att vi tror på att den här tillgången ska öka i värde. Att gå kort innebär att vi faktiskt tjänar pengar på att den faller. Tror du nu att en råvara ska falla i värde så kan du köpa en kort ETP. Då tjänar du ju mer råvaran faller. Så du kan tjäna pengar alltså båda marknadsriktningarna. Det är börshandlade produkter. Enkelt förklarat. Sen så behöver man verkligen sätta sig in i varje enskild börshandlad produkt och framförallt villkoren. För det här är oftast hävstång vilket innebär mer risk. Så ha det i bakhuvudet bara när du börjar investera. Annars så öppnar det här ofta upp ett ganska stort investeringsuniversum för den som vill vara lite mer aktiv i sin handel.